Jag tänkte börja med några reflektioner efter det. Ni får sitta eller stå, det är vilket som. Det är kanske skönt att sitta lite. Ja, men Vad säger ni, några reflektioner till det samtal som Alf och Charlotte hade? Ja, jag tänkte så här, alltså, om man har en batterifabrik så kommer nog strömmen gå i en riktning. Så jag har svårt att förstå att man inte behöver en kabel till den i alla fall. men det kan vara tunnare om man är lite smart, som du sa. Kan inte batterifabriken bygga ett storskaligt lager för batterifabriken själva? Så det går runt. Ja, kollega, har du några tankar? Nej, men så är det ju. Alltså, men det är ju så, det kommer man inte ifrån, att effekten för att kunna driva den typen av fabrik som vi gemensamt ska bygga, det är ju uppenbart. Och det har vi gjort, därför har vi ju, kan man säga, en placering i Skellefteå till exempel. Men det vad som är intressant, tycker jag, och det var bara som jag tyckte, det är att om man bygger en, alltså jag tror att framtidens industrier, så att säga, ska kunna bygga någon form av effektflexibilitet, och med den effektflexibiliteten, och det gör, tittar vi på H2 Green Steel och Henrik, som då sätter upp en ny fabriksanläggning i. Där bygger han in möjligheten till ungefär 20% flexibilitet. Trots kontinuerlig produktion så ska vi kunna gå 20% upp och ner, vilket gör att vi kan lämna tillbaka 20% av den totala effekten vid ett tillfälle där nätet har liksom dels en ekonomisk vinning för att göra det, eller att det finns ett behov kraftmässigt. Mm. Och det tror jag är, jag tror att mycket mer utav det, så att säga, som kanske en regel, är skapar väldigt mycket bättre förutsättningar. Så att man måste sätta ett annat regelverk och kanske skapa incitament också. Ja. Henrik, som du nämnde, det är då vd för H2 ja. Green Steel, tidigare vd för Scania. Ja. Och kanske tidigare kollega till dig. Ja, jag måste erkänna att det var så länge sedan så han var... Han var nog trainee då. Ja. Det är ungefär som när man träffar Håkan och Martin Lundstedt, så visar sig att Martin, han var ju en... Han var trainee. Ja, spännande. Jag tänkte, Håkan, du är ju ganska känd, men jag tänkte liksom, kan du inte säga några saker om din bakgrund här? Du har ju en enorm bakgrund inom fordonsindustrin. Du behöver inte ta hela CV:t. Ja, det börjar ju då med de gamla grekerna. Nej. Jag är från Södertälje, som Peter Karlsson. Mm. Han är Södertäljebo. Ja, så vi sitter och snackar med Bajlan, den tredje. Då var det maffian. Nu har vi Karl Petter, så nu är det inget. Men sen uppvuxen där, ingenjör, maskinkonstruktion på KTH. Den har hört talas om den, den ligger där på andra sidan. Kungliga Tekniska Högskolan, det retar vi alltid chalmeristerna med på den tiden, för det har inte ni. Och sen börjar bilindustrin, långt före Henrik Henriksson. Och långt före Martin. Ja, jag tror inte det är så långt var det inte. Nej, men då höll jag på med beräkningar av bromskrafter, lite lustigt, och frågar dem så här, kan du programmera? Och då är man i den där åldern väldigt självsäker. Ja visst, det har jag aldrig hållit på med. Så åkte man hem och läste, men nu höll jag på några år att programmera, så det är rätt så bra nu när alla snackar om det, man har gjort i alla fall en gång. Mm. Sen lång karriär på Scania. Vad var det? Brasilien, Sydamerika 3 år, och sen fram till vi skulle gå ihop med Volvo. Stor entusiasm. Folkesson och jag, vi skulle köra det där, och Leif Johansson. Vi tre var superentusiaster. Jag var nog den enda på Scania som var det. Så det gick som det gick, och då fick jag ett erbjudande att bli chef för MAN, lastbilar och bussar. Så då är det 2000 någonting. Och sen blev det MAN-koncernen fram till 2010 någonting, och då då lämnar jag det bygget av Volkswagen köpte in sig och så vidare. Sen kom jag in i styrelsen här på Volvo Cars, första gången man kom i kontakt, eller andra gången eftersom jag håller på med Folkesson där med lastbilarna, och jättekul. Mm. Och då är ni kinesisk ägare, och ska man, det där går nog att göra någonting av, tänkte jag. Det kan vara kul att vara med.
Ja. Och sen fick jag frågan, du får nog, nu får du hoppa in, sa Hans Olof. Ja, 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 jag kan göra det tills ni hittar någon bättre. Jag kör ett år. Sen efter ett år, kan du inte köra ett år till? Ja. Sen frågade de inte. Jag håller på så jag blir den mest långlivad av alla. Hur många år är vi uppe i? Ja, nu är det, vad blir det, 12 till, vad är det nu, 21, 9. 9 år. Mm. Ja. Men jag brukar inte säga det på jobbet för någon som säger att nu är det dags att lägga av. Men vilken resa ni har haft under de här 9 åren. Det är ju, ja, helt makalöst. Nej, jättekul. Så det är faktiskt det roligaste jobb jag har gjort. Jag tyckte lastbilar var kul. Mm. Men det var för man inte gjort något. Jag kommer ihåg när ni lanserade den första XC90 som var den nya plattformen på Gustav Adolfs torg här. Och du sa att nu kommer det nya modeller var tredje år minst. Och då var XC90, tror jag, den var ju modellen var 12 år gammal. Ja. Någonting. Nej, då hade vi en jäkla sprutt. Jag brukar påminna dem om det. Att, hur kunde vi få ut så mycket bilar då? Nu får ni skärpa er. Ja. Är det någon okänd sak som vi inte känner till om dig som vi borde känna till, tycker du? Ja, något fritidsintresse? Ja. Någon, Nej, det är nog ingen man ska prata om här. Nej. Jag ska säga, det är inga journalister här och du är bland vänner så att du kan känna dig helt... Då. Nej, men jag jobbar mycket. Så golf och lite sånt där brukar man göra. Ja. Men bra. Ingen Karl-Erik, om vi går över till dig. Ja, nej, men jag kan... erkände ju för dig här tidigare att när mina kollegor sa att vi ska ha Karl-Erik också på scenen. Så, vem är Karl-Erik Lager? Jag hade ingen aning. Nej, men det, jag var det, dåligt påläst. Ja, nej, det var, men jag har ju, jag kan tänka, jag kan börja ju säga att jag har, jag tänkte säga, du, vad det gäller att vara någon specialintresse, så har jag i alla fall en, jag har en jag tyckte det var roligt att säga det, jag har en fru som är författare. Och så byggad jag har, jag läser mycket och liksom det tycker jag är kul. Men hon är inte bara författare utan hon gillar också att sjunga. Hon har spelat in en julskiva. Hon heter Louise Boyer och Jenner, så den här julskivan finns på Spotify och jag tycker det är alltid roligt att säga det. Och den är amerikanska julsånger, fantastiskt härligt, och det tycker jag är bara vill jag lyfta som en möjlighet att ta del av. Hör vi dig som basstämma på den? Nej, jag har, alltså, det kan jag säga, det har jag lovat henne att jag absolut inte får inte vara med på något sätt. Nej. I de här. Men du har bakgrund inom telekombranschen? Absolut, lång bakgrund på telekomsidan, och jag tänkte om man gör det lite ganska intressant att göra som du gjorde, Håkan, lite grann en beskrivning. Jag är mer ekonom i grunden och var med och startade ett bolag som hette, och det är ganska som heter Utfors från början. Jag vet inte om någon kommer ihåg Utfors. Mm. Och det var ju så att det här var ju en och det liksom har lite grann präglat min känsla för de här stora teknologiskiftena. Det här var ju i samband med att den första vågen utav internet och digitalisering kom. Och då fanns det ju egentligen ingen infrastruktur. Och det står vi ju lite grann inför samma problematik igen. Den digitala infrastrukturen fanns inte. Utan det var liksom, man såg plötsligt, det var ju bara en gamla kopparkablar egentligen. Och då tittade vi ut liksom i världen. Vi såg att oj, här är det på väg att hända saker. Stora koncerner vill liksom bygga ny infrastruktur. Och då sa vi okej. Då var jag ansvarig för affärsutveckling på bolaget Utfors. Och då sa vi nu tar vi in tillräckligt mycket pengar. Och vid den tidpunkten var det... Tror det var totalt 5 miljarder. Det här var när är det nu? 2000? Nej, 1998. Ja, det var precis just det. Då 98. Och då var det så här, vi ska bygga, så byggde vi ett fibernät ifrån Stockholm. Vi grävde ner 12 stora kablar från Stockholm, Göteborg, Malmö. Kablar. Till Stockholm, alltså i en, så här, i en redundant triangel som inte fanns då. Och sen sålde vi de här kablarna till operatörer som sen skulle så vidare använda dem. En fantastisk affär. Vi byggde även sjökablar över till Finland. Så att det var en jättestor infrastruktursatsning vi gjorde. Väldigt glada för det här. Det var på börsen och allting var jättebra. Men sen kom det ju en ganska... Det kom en liten sättning. Då var det 2000. då var det 2000 och då blev det andra bullar. Och då kom Telenor in och förvärvade egentligen allt det fina vi hade byggt upp. Därför att det blev ju en korrigering i prissättning på bolag och de hade för avsikt att bli dominerande i Norden. Och då sögs jag in i Telenorsystemet.
Mm-hmm. Och sen byggde jag, har jag varit med och byggt infrastruktur, mycket teknologi, och jag har varit operationsansvarig och jag har förvärvat bolag, vi förvärvade Vodafone i Sverige och så vidare. Jag har haft olika roller där. Och sen byggde vi även ett gemensamt bolag där vi byggde den fjärde generationens mobila infrastruktur, ett bolag som heter Net for Mobility, som egentligen är ett sambolag mellan Tele2 och Telenor. Och där byggde vi ånyo en väldigt stor investering för att liksom möjliggöra det här teknologiskiftet. Så det är liksom en röd tråd för mig att någonstans läsa av den här kartbilden. Vi var bland de första i världen att bygga det här nätet. Vid den tidpunkten var det så helt svårt att se vad ska man använda det här nätet till. Det visste man inte egentligen. Så det är någonstans vi möjliggör nätet, och sen kommer det ju väldigt mycket som har varit följdeffekter, alltså nya tjänster som är baserade i nästa generations nät. Så det här har varit någonting för mig. Sen var jag vd för British Telecom efter det i Norden och Baltikum. Och sen var jag lite, sen ville jag tillbaka till det entreprenöriella, alltså från utforstiden egentligen. Och det var då startade jag ett investmentbolag 2014 tillsammans med min partner Harald Mix. Och då sa vi det att vi ville bygga där de kraftfulla samhällstrenderna verkar. Sustainability, omställningen, industrialisering, elektrifiering, som vi tycker var relevant att jobba med. Och då startade vi ett bolag från scratch som heter Polarium idag, och som är ett utav Nordens snabbast växande bolag, ett fantastiskt fint energilagringsbolag som med produktion på olika ställen i världen och som säljer egentligen mot telekomindustrin men också mot alla typer utav egentligen som kallas för commercial and industrial buildings, alltså energilag, lite grann det vi talade om tidigare, och har en ledande position i världen i det området. Och det är egentligen källan till Northvolt, därför att där hade vi en försörjning av battericeller från Asien. Och på ett styrelsemöte, vi är huvudägare och jag är ordförande där från scratch har varit. Och så hade vi en försörjningskedja från Asien, och på ett styrelsemöte sa jag, vad fan, här har vi en fantastisk business, men vad fan, jag köper 60% av min bill of material, men jag är tvungen att köpa från Asien. Och sen bygger jag ihop en världsledande lösning, sen säljer jag den. Lite grann som en bil, när man liksom någonstans plockar ihop den och sen ska ha ett jag ska ha en premiumposition, men jag är vilken risk jag tar på min batteriförhörningskedja. Och då var, så klev jag ut ur det styrelsemötet och liksom kände lite dålig magkänsla. Affärerna går ju bra, men vänta ett tag. Det här är långsiktigt kanske inte den bäst hållbara affären. Och då hade jag precis sett hur Tesla hade gjort en vertikal integration. Man hade, hur ska man bli världsledande på batteri? Jo, genom att utveckla batterivärdekedjan. Därför den fanns inte. Alltså en elektrisk bil är beroende av ett batteri. Och ska du bli världsledande på en elektrifierad så behöver du bygga en batterifärdekedja. Och då sa jag, fan, det här måste vi titta vidare på. Och då såg jag att Peter hade steppat, han hade precis slutat på Tesla. Han bodde i Kalifornien. Mm. Fann jag honom på LinkedIn och så ringde jag honom. Och svarade han mitt i natten. Hallå? För Elon ringde honom mitt på natten, sa han efteråt, så att han svarade. Och sen så började vi prata om liksom, hur skulle det här saker och ting kunna göras i ett europeiskt perspektiv. Mm. Så det är egentligen grunden. Och sen har vi gått vidare och gjort andra saker. Och då är vi, hur lång, vilket årtal då? 2015 är det här. Då var de, om någon hade kommit till dig, Håkan, 2015 och sagt att nu ska vi börja bygga batterifabriker i Sverige, vad hade du sagt då? Ja, det gjorde du då. Jag tror ja. Men då var om det kan bli något. Och. Sen vi höll på att snacka där om priser hit och dit. Och då. Ja. Jag var lite försiktig. Mm. Mm. Du är, och sen så. Och sen alla våra inköpare vill naturligtvis köpa i Kina. Så var det. Ja, det var en lång period. Vi har haft en. Så, vi har haft. Men vi var med då så. Mm. Ja, men det är ju spännande, för ja, men det är ju så med stora förändringar att det, från början så är det ingen som tror på det. Nej. Och det är det, de tror att det är några lyxsökare som kommer här och ska göra samma men absolut. Pengar. Nej, men jag menar, och det, vår tanke var ju inte, utan det var just att föra ihop både möjligheterna att finansiera och förstå logiken i värdekedjorna och förstå logiken för kunderna. Mm. För såna, vi har ju väldigt, liksom, vi har ju våra kunder i Norfolk är ju bland annat, vi gör ju saker tillsammans med Volvo Cars, men vi har ju många andra, kanske Scania och andra kunder också. Så att det är ju liksom att förstå logiken och värdekedjan och vara en möjliggörare egentligen. Det är ju så att en industri är en möjliggörare. Och sen går ju vidare och då, därför blir det naturligt när vi bygger till exempel, vi startade ju också H2 Green Steel som är lite grann samma sak där. Vi är en möjliggörare för en industri som behöver fossilfritt stål för att få ner CO2 i alla sina produkter, och det, inklusive bilar och lastbilar. Och så. Men det är en väldigt imponerande satsning, måste jag säga. Det tycker man inte, för jag menar, vad har vi gjort i Sverige de senaste 30 åren? Det är ju inte så mycket riktigt stora industriella satsningar. Så.
Ja, jag bara ångrar mig att jag var lite försiktig där i början. Ja, men det var ju ett gäng som hade liksom, jag vet inte, det var en växelverkan där. Jag vet. Ja, men det tar du igen nu kanske, Håkan. Ja, också. Ja, ja. Nej, men det är väldigt kul. Och det att vi, för jag tycker att den logiska svenska värdeskapandet är ju att göra precis det som vi gör. Mm. Det ligger så mycket logik i det. Och det är som du säger, Håkan, det är ju alltså, vi har ju ett antal stora industriföretag, men många av dem är ju skapade för nästan 100 år sedan. De flesta har ju fyllt 100 år. Vi har några 2-3 år kvar, men de flesta har ju 100 år bakom sig. Så att detta är den nya industrin alltså. Mm. Spännande. Mm. Och sen på ett styrelsemöte eller på ett kundmöte så kom det fram till att det var de som gjorde fordon som också tyckte att avtrycket från fordonen skulle vara grönt, det vill säga stålet då. Ja, så var det. Och sen så kom du på då att, eller någon där... Ja, då snackade jag med Martin. Ja, men då gör vi stål som är klimat. Nej, men jag gick till Martin och började snacka med honom för att förstå hur liksom Lindqvist på SSAB, som har ju inspirerat en fantastisk satsning de har gjort, och det tycker jag är underbart, och liksom det visar att det går att göra. Och det var ju bara, min reflektion var när jag satte mig med honom. Han berättade fantastiskt väl om hur liksom den här värdekedjan fungerar och hur i med fossilfrihet och så vidare. Och då tänkte jag så här, men det är underbart. Kunderna efterfrågar ju det här, för jag har hört från en av våra styrelsemedlemmar på Northvolt i ett styrelsemöte att CO2 i våra bilar, när de väl är elektrifierade, så är det stålet vi måste komma åt. Alltså 2 ton CO2 per ton stål och ungefär 1 ton stål per bil on average. Och då kommer man till rätta med det. Martin säger att det här ska vi jobba med det här, och det är ungefär, vi kommer att göra det här i skala ungefär 2035. 2035. Det känns ju lite långt borta, sa jag. Men, och det var liksom, men det är bra, för då är våra masugnar avskrivna och det passar ihop med lite olika andra saker och så vidare. Och det var det som slog mig, att men vänta, om vi gör det här greenfield, om jag talar med kunderna så hör jag om de är intresserade. Mm. Och då börjar jag tala med, jag känner ju väldigt många av de här kunderna i en industriell europeisk kontext. Mm. Som vi har mycket att göra med dem ifrån Norfolk, så har vi också mycket att göra. Och då var det väldigt naturligt, och då blev det ju väldigt snabbt att huvuddelen av de här kunderna var ju superintresserade av att ha det här materialet mycket tidigare. Därför då får du ju liksom ett mervärde i din premiumprodukt. Mm. Trodde du på honom då när Karl-Erik kom och sa att jag fixade det gröna stålet till? Ja, det var Martin som hörde av sig. Jo, då var vi med redan från början. Mm. Så vi är med där. För det är precis det du säger. Batterier är absolut mest CO2-embedded, så att säga. Som kommer man inte ihåg. Jag tror aluminium i våra bilar ligger snäppet före. Ja, det ja, men det är ungefär samma nivå som stål. Men det är, de tre måste du åtgärda. Man måste ha mer återvunnet aluminium och sen mer sånt stål. Och jag tror också, nu har vi nog kommit på också att det kan vara värt, det skulle jag i och för sig inte berätta för honom, att det är värt en viss mer kostnad. För drar vi inte ner på CO2 som är inbäddat i bilen, då kommer det tillbaka som någon form av CO2-skatt eller något on top. Så en viss, jag tror det är väldigt viktigt, för det är väldigt svårt att få kanske helt prisneutralt. Nej, det är inte initialt. Håkan, du spoilar din inköpsavdelning där. Det här var utan press. Och, ja, men och jag för inte vidare till H2 Green Steel. Styrelsen ska inte läggas i operativa saker. Ja, i förra veckan så talade han om för Rickard Gustafsson från SKF att om du gör lager som är mycket mer energieffektiva, så är jag beredd att betala mer för dem. Rickard var på väg med orderblocket. Han textade redan i väg. Exakt. Ja, men jag tror man måste nog tänka så. Vi har ju till och med ett pris vi har satt nu. 1 000 kronor per kilo, sa jag förra gången. Det var naturligtvis fel, så hade vi gått i konkurs. Men 1 000 kronor per ton ungefär är det värt. Håkan, om jag får bara liksom höra läget och se just nu. Värdemätaren, hur går det med nybilsförsäljning och världen över? Ja, det beror på om man ser det. Alltså försäljningen, om man mäter antalet kunder som kommer in och vill ha och köpa en bil, så går det jättebra. Mm. Massor jättefina bilar har vi, men vi skulle vilja sälja fler om vi kunde bygga fler. Mm. Och då är det den här halvledarbristen som är besvärlig. Vi pratade lite om här före. Som man känner
Är det bara halvledare eller börjar vi komma in i någon form av ekonomisk fas när det är supply-sidan som är begränsad till ekonomisk tillväxt? På något sätt känner man det mer och mer. För vi är så vana vid nu 50 år att har man bara pengar finns det att köpa allting från Kina och överallt, globalisering. Nu känns det som att det är två saker. Dels är det då kanske halvledare, men det är mycket annat som saknas. Mm. Jag håller på med någon badrumsrenovering och det är fan inga halvledare. Då är det kakor och plattor och toalettstolar och armaturer, brist på allting. Så det är någonting som pågår. Karl-Erik, jag ser liksom snurrar inte igång upp i ditt huvud när de säger halvledarbrist, så tänker du så bara, ja men snabbt, hur fixar vi halvledare? Ja, nu bygger vi en ny fabrik på två år. Nej, men vad jag menar, liksom, hastigheten i de projekt och de satsningar som du involverar dig i. Nej, men det är ju hastigheten som jag imponerar. Nej, men jag tror ju att vi har, jag håller helt med Håkan, jag tror att vi, och det är liksom mycket handlar ju om geopolitiken också och vissa liksom, kan man säga, delar av världen ska man säga, stänger sig, och det handlar om nationella intressen som prioriteras i värdekedjorna, och det här får ju påverkan på det, liksom kaskaderar ut i, liksom i alla dimensioner, och den geopolitiska delen tror jag spelar in på just också det här som vi pratar om, alltså du måste bygga upp värdekedjor, det handlar inte bara om att liksom, ja, vi har ett problem nu och det kanske löser sig, utan någonstans är det liksom att kontrollera värdekedjan. Det handlar om CO2-avtryck, det handlar också om kontroll av teknologi och att utveckla teknologi. Att lämna en värdekedja som batteritillverkning utanför EU, då hade man ju aldrig kunnat vara så ambitiös vad det gäller omställningen som man nu är. Så det här är ju liksom, finns ju logiska liksom dimensioner på de här, och givet det så talar det ju för att ja, vi behöver bygga halvledare, kommer inte vara mindre intressant framöver. Nej. Sen vet jag att jag är inte någon expert på halvledare, men däremot kan jag ju avläsa den, kan jag säga, industriella kontexten av hur det ser ut. Mm. Och sen kan jag förstå också att många utav mina, så att säga, industriella kunder, partners, investerare, de tänker i de här banorna också. Mm. Hur många av de bilar som ni säljer nu, hur många av dem är elbilar? Ska vi se, vi hade möte då här, ska se om jag kommer ihåg. Rena elbilar, nu håller på att rampa upp, är nog 4% knappt. Okej. Och däremot så gör vi rätt så mycket plug-in bilar. Så lägger du ihop dem så 32% av alla bilar är laddbara idag. Som är, det är ett hög procentsats. Sen är det lite intressant, för vår idé är ju nu att ställa om snabbt och ta marknadsandelar i ett växande segment. Och då kan man ju titta, vi har 1% andel i världen på bilar. Det har vi haft i princip många år. Mm. Om man tittar på laddbara plug-in hybrider, då har vi 8 gånger så hög marknadsandel, 8%. Och gör lika många som BMW, fler än Audi, fler än Mercedes. Så, sen tittar man på rena elbilar, då har vi ihop med Polestar 3 gånger högre marknadsandel än det 3. Och det har vi inte riktigt fått upp. Men då ligger vi efter Tesla, före tyskarna. Med Volvo. Så okej, nu är det en liten. Men ändå är det, håll bara den nu, säger jag alltid. Det är mycket lättare att växa med en växande marknad än försöka kämpa tills andelar av något som krymper. Ja, precis. Så, ja, en tredjedel var korta svaret. Och det ska gå fort också, för att efter 2025 så ska ni inte producera några andra bilar än plug-in och rena helbilar, eller? Har jag fel ute? Ja. Eller är det 2030? Jag har 2030. Okej. Okay. 2025 ska... fan, det är ju pinsamt. Du sitter, nej, 50%. Hälften av alla bilar 2025 ska vara rena elbilar. Resten någon form av hybrider. Ja. Och 2030 kommer alla vara elbilar. Så då,
Och det var vi ju faktiskt rätt så tidigt ute och sa. Så där tror jag vi faktiskt har inspirerat. Och det var ju då i Glasgow sa vi det också. Mm. Sa vi till politiker, håll inte på med massa incitament och poäng. Nej. Var tydliga. Alltså, vi fick inte säkerhetsbälten för man fick några säkerhetskredit. Så sätter ni in säkerhetsbälten här så slipper ni ha dem i baksätet. Nej, det var från en viss datum så måste man ha det. Så men jag tror det är mindre ingrepp i marknadsekonomin och konkurrens. Så säg att sätt ett datum då det måste vara elektriskt. Och ja, vi har ju 2030 så nu diskuterar 2035. Jag tror det är ganska bra. För då skulle vi få lite sprätt på nätverk och laddinfrastruktur. För så länge ingen tror att det här är någon fluga, det går någon brinning av det. Det är väl ingen som investerar i det då. Nej, så det måste vara tydligt. Hur ska vi få till den här nya elen som vi faktiskt då behöver? Vi hörde här innan att... Charlotte var lite skeptisk till nya ledningar, eller åtminstone bara ledningar. Så du var både och, va? Men vi hör ju också hur lång tid det tar att få igen tillståndsprocesser, och vi hör ju kommuner som då klagar över höga elpriser och brist på el, och samtidigt nästa stund säger nej till nya havsbaserade elvindkraftsparker. Hur kommer vi igenom den frågan? Lite tror jag ju faktiskt är hönan och ägget. Alltså därför tror jag elbilar är ganska bra. Om vi lyckas nu inspirera andra och elektrifiera så i princip Europa kommer att gå beredsen att ha elbilar från och med 2035 eller något. Då tror jag att man på ett helt annat sätt börjar titta. Nej, men nu, och då tror jag vi med lite trovärdighet kan säga att nej, men nu måste ni nog fixa fram lite CO-fri energi till oss. Och jag tror faktiskt man ser då branschen, och även politiskt måste man då göra något och inte bara på något sätt känns vi fastna i någon slags halvreligiös diskussion. Ja, Karl-Erik. Jag håller helt med. Jag tror att ofta är det så att det liksom är, när det väl blir liksom verkligheten trycker på så då tror jag att det kommer att skapa en annan dynamik. Men så tycker jag tror ju också att det är en accelererande insikt. Jag hörde när jag var på vägen ner och jag såg att liksom, det var något inspel från Ulf Kristersson att sätta sig ner idag. Eller han gjorde ett inspel till Karl-Petter Thorwaldsson att liksom någonstans diskutera. Och på första gången på länge så sa man liksom, nej, självklart, det här är viktiga frågor för industriell omställning. Det var, tror jag, var så man formulerade. Vi vill sitta ner och snacka. Sen om de kommer fram vet jag inte, men en av de frågeställningarna handlar ju om, dels om tillståndsgivning och så. Så jag tror att Vi är på rätt väg. Och sen tror jag att liksom det kommer att... Vi har inte ett energiproblem i Sverige. Vi kommer inte ha ett energiproblem. Vi har ett effektproblem i vissa delar. Placera industri där den logiskt hör hemma. Det är den ena dimensionen. Det kan man säga. Där det finns effektuttag och så vidare av olika skäl. Och kompetens. Och kompetens, absolut. Och jag menar, och det här kan du triangulera fram. Den mest energiintensiva industrin, absolut mest energi, den ska ju inte placeras där det möjligtvis är begränsningar. Va? Det är väl ganska naturligt. Utan de delar som behövs därför att det finns ett kluster av kompetens eller någonting annat, det är någonting annat. Mm. Då gör man det med rätt logik. Ska man agera industriellt, tycker jag. Kan ni berätta någonting om hur började ert samarbete? Det var ju ett tag sedan som det lanserades, så att ni hade ett samarbete kring batteriprojektet. Jag tror vi ska ha en presskonferens imorgon. Ja, imorgon. Ja. Nej, men vi har ju sagt det här. Tidigare har vi ju sagt att vi har ett samarbete, och vi har vårt JV, tankarna på vårt JV och placering och site och så vidare. Och vi har ju vår R&D som ska också hitta en hemvist. Just så det är ju en stor satsning, en av de större satsningar i Sverige. Så totalt handlar det om drygt 25 miljarder i investeringar. Dels en stor fabrik som ska ha en kapacitet för första steget 30 gigawatt. Andra utbyggt 50. Så jag säger till 500 000 elbilar ungefär. Och det är bara till Volvo Cars då. Och sysselsätter väl ett par tusen man utan vidare. Så den ska placeras någonstans där det finns ström. Och Alf sa att han hade kablar hit. Så Göteborg är faktiskt ett alternativ, men det finns några till. Så någon gång i februari räknar vi med att säga det, men det är mycket som vi ska få till. Så värst många andra ställen kan det inte vara? Nej. Men sen innan dess kommer vi att sätta upp ett R&D.
joint venture. Mm. Mm. Och det är därför vi ser ju exakt det här. Det här är ju de nya bränsleinsprutarna och nya turboaggregaterna som förut var kärnkompetens. Sånt jag höll på med en gång i tiden också. Men nu gäller det att förstå det här med anoder som man sitter och läser på nu. Plasmabeläggning och hur det där funkar och isolatorer. Och för några 5 år sedan hörde jag någon tysk bildirektör sa nej, det där är commodities, det är köpt, det köper man bara. Då tyckte jag, kanske är bara commodities köper man. Men det var ju totalt fel. Mm. Det är ju definitivt ny kärnkompetens. Mm. Det är därför det här måste vi göra själva. Och sen ska vi börja från noll. Ja, det är kanske lite väl självsäkert. Mm. Vi behöver ha någon som är öppen. Och vem i världen då är beredd att prata med oss och liksom kulturellt här, som kan något men även intresserad och jobba ihop. Och då kommer man till Northvolt, för det är faktiskt en fördel. Det kanske finns någon i Asien just nu som kan mer. Mm. Men jag vet inte om de är så intresserade att vara så där väldigt öppna och göra något, utan de är intresserade att sälja batterier. Mm. Mm. Men så, och då kommer vi till Northvolt. Jag tror det är jättebra, som också då vår svenska kultur faktiskt kan använda som en successfaktor och göra det ihop. Så och därför, ja, Peter och jag, vi prata om det här ett par år nu, men imorgon ses vi, ska vi berätta om det. Vad ska ni berätta då? Ja, då kommer ju, ja, det är ungefär jag sa nu. och att RDN-enheten kommer att lägga i Göteborg. Mm. Men berätta inte det. Nej. Det är stora applåder. Vi ligger lågt med den informationen tills imorgon i alla fall. Men ska du åka härifrån då, Karl-Erik? Ja, eller hur? Nej, men presskonferensen är på ett annat ställe. Så okay. Men låt oss säga så här. Jag håller helt med Håkan att jag tror att logiken är jättestark för att göra det vi gör tillsammans. Och vi är väldigt glada, för jag tycker att vi har, var vi än placerar den här anläggningen, så är det så att vi har ju från Northvolts sida en väldigt stark ambition att växa och bygga vidare på det, så att säga. Både det blueprint som vi har i form av utveckling och så mycket som har gått in i det. Men vi vill ju vara med och transformera industrin. Vi vill ju göra den här typen av samarbeten med ett Volvo Car som är superambitiösa, som nu tog det här klivet och liksom är, jag menar, sätter 2025, sätter 2030. Det är en väldigt fin associering med oss, va? Och då kan vi vara med och utveckla, vi blir starkare. Jag tror att den där typen av växelverkan är synnerligen bra för Sverige, för kompetens, alltså för att bygga kompetens gemensamt också. Och så det är väldigt naturligt, tycker jag, och jag tror att det här kan bli en riktigt stark axel, och jag tror ju att gör vi det här bra så har vi en CO2 liksom ambition som kanske går utöver många andra. Vi kan leda på Volvo Cars tillsammans med Northvolt, kan leda på CO2 vad det gäller de så att säga elektriska och återvinning också. Återvinning är superstark. En elbil som görs med batterier, kolbaserad ström, det är ju liksom, förstör man hela konceptet. Det är nästan bättre att behålla dieselmotorn. Och sen att du också slipper att bara använda ny malm från gruvan. Utan när du pumpar ut lite bilar efter en 5-10 år, då börjar det billigare att ta gamla batterier från skrotbilar. Och de ligger på en 80% av kosten. Så det är ju... Och där kan man säga, där är vi, Northvolt har ju... det kan man säga i globalt sett en ledande position där vi integrerar recyclingdelen. Är ju en del utav hela vår process, vilket andra, alltså man andra tänker ju inte alls så, utan man tillverkar batterier och kanske man köper in det aktiva materialet. Vad vi gör är ju att vi har både aktiva materialbearbetningen, och den gör vi då, den är energiintensiv och den görs på typ i Skellefteå, och den kommer att göras på andra ställen i Sverige. Sen har vi då tillverkningsdelen som vi också gör i Skellefteå och som vi också kommer att göra i JV tillsammans med Volvo Cars. Den här tillverkningsdelen. Men vad vi sen har är att när vi får tillbaka batterierna så går den in i vår recycling, och där har vi alla delar av processen. Vi tar tillbaka batteriet, vi plockar ut aluminium och andra delar. Sen maler vi ner och sen återför vi in i recycling och sen tillbaka i processen. Därför att vi har den aktiva material, för det är där du tar in den. Mm. Ja, någonting som slår mig, det är ju att när man har en R&D-avdelning så vill ju de som ansvarar för den kunna gå ner i, så att säga, verkstaden och kunna göra korrigeringar och sådär direkt, så att den ligger väldigt nära. Så då måste man ha fabriken här också, menar du? Ja, något åt det hållet, men nu ska jag inte pressa er mer på det. Men ni är ibland vänner, det ska ni känna, och inga journalister. Så att
att det är helt okej. Okay. Ni behöver inte vänta till februari. Men jag tänkte lite bara, Håkan, du har sagt tidigare att ja, men vi, före jul där kommer vi nog. Eller så. Nu, och i förra veckan så, ja, men efter jul tar vi nog det. Och nu säger du februari. Vad... Ja, ja. Jag tänkte, Karl-Erik, du verkar vara den snabba speedens mästare. Nej, men det är inte han som... Alltså, det är inte han som... Nej, men vi måste reda ut exakt här hur sjutton det funkar. Men ja, det är ju kompetens. Vad får vi för möjlighet och stöd för utbildningen? Det är ju logistik, det måste ju stämma. Tillgången på arbetskraft är man ju lite orolig för också. Men det faktum är att jag fick en ny tanke här, satt åt jultallrik. Det är ju inte helt säkert att det har någon större betydelse. Så tillgången på arbetskraft i Stockholm, kanske någon tycker att det blir väldigt svårt så skramla ihop 2000. Mm. Men det är ändå svårare i Värnamo eller Skellefteå. Mm. Ja. Och Göteborg, det är lite så här som en restaurang. Några tror jag ska lägga en restaurang där jag själv. Men ofta går det ju bättre för restaurang om det finns fem andra. Mm. Precis i samma kvarter. Mm. Mm. Och det är väl det lite... Du drar inte det här för långt till slutsatser om fabriken. Nej, nej. men säg R&D-enheten, för det tror jag faktiskt är bra om man gör reklam för västsvenska, det här klustret, bilklustret. Mm. Alltså, det har ju varit en väldig fördel när du ska hitta folk som är verkligen högkvalificerade i sån här batteriresearch. Då är det ju en fördel att det finns andra som håller på med liknande, så att man... För man vill ju inte heller ha folk bara som jobbar så här som jag har gjort. Ja, nu har jag bytt i för sig gamla dagar, men, nej, men vi... annars 20 år på samma företag, utan man cirkulerar, och då har ju faktiskt Västsverige en stor fördel. Och, det tror jag verkligen också. Det finns ett landskap av närliggande områden, av kompetenser, även om det kanske behöver byggas upp, det specifika kompetensområdet. Men det vi gör till exempel, vi har ju en väldigt stor sådan anläggning i Västerås, och den adderar vi investerar ytterligare $750 miljoner i den, bara för att utöka den, för att där har vi ju multipla samarbeten med olika kunder. Som är där, och vi spenderar väldigt mycket kraft på just att jobba. Och där har vi en industrialiseringsanläggning också, så där kan man knalla ner. Den här utvecklingen kommer att pågå under så lång tid, för det är precis som Håkan säger, det här är ju liksom allt det som är i batteriet, det är kemin och så vidare. Och sen är det kringliggande som är av yttersta vikt. Ja, då tycker jag att Göteborg, jag vill inte säga det, men vi är bra på att samarbeta. Det sa ju Håkan tidigare här, och vi har en enorm kompetens inom området. Och vi får prata med Stefan uppe på Chalmers så att de ser till att utbilda flera som är kunskap inom el och högspänning och lite annat. Och sen kanske Alf, du får släppa ifrån en anställd också. Men jag tänkte bara avrunda. Jag förresten, för övrigt så sa ju Martin Lundstedt att han behövde ju två batterifabriker, så att det kanske kan bli tre då i Göteborg, så blir det lite konkurrens. Nej, vi ska inte dra för stora växlar på detta. Hörrni, väldigt kort, vad önskar ni er utav 2022? Det är snart ett nytt år. Inga löften, men har ni någon så här spaning? Nej, spaning. Jag tror det snarare önskan att det äntligen tar slut med det här covid-eländet faktiskt. Ja. Det bara också för att man ska kunna komma tillbaks till mer fysiska möten. För på distans kan man göra mycket. Man kan göra såna här bocka av to-do-lister och så vidare. Det kan man göra själv. Mm. Men om man ska sitta och riktigt, är vi överens om det här? Ska vi göra det? Ja. Tror vi på det här? 5-6 man som måste komma överens, då är det svårt. Alltså, gör man det över Zoom, då vet man aldrig riktigt om de bara nickar. Eller... och ska det bli någon fart på utvecklingen, måste du veta det. Ja, då nickar man till. Ja. Så det tror jag vi tappar tid om vi inte kan träffas och riktigt bestämma vad vi vill göra och vara kreativa ihop, va? Det är också svårt. Karl-Erik, har du någon? Ja, men jag vet inte, jag tänker väldigt, jag har liksom en positiv känsla. Du vill vara känsla. Med i din frus julsång. Ja, det. Jäklar mig, nu vill jag liksom släpp fram mig här med sången. Det känns som, just det målet tror jag är ganska svårt att nå, men jag tror jag känner henne väl. Men däremot, så jag tycker ändå att jag ser ju att vi har haft en ganska svår liksom global period här. Va? Men jag tycker också att givet att vi är inne i en sån här
kraftfull omställning som vi är inne i där, men liksom det blir någon form av reindustrialisering. Jag menar, vi talar om elektrifiering av både transport men elektrifiering genom energisystemet, allt det här. Jag tror det skapar, jag känner att det skapar så mycket möjligheter, affärsmöjligheter, men också liksom att bygga det nya hållbara samhället. För när man är bland mycket människor och man träffar ungdomar och andra, vilka krafter som är i rörelse, det gör mig fylld av entusiasm för att liksom gå framåt. Därför jag märker det att det finns det som inte har funnits tidigare av insikter eller förståelse eller vilja. Det finns i alla fall där. Sen behöver ju det komma konkreta, någonting konkret ur det. Men jag känner att där är vi på väg nu. Mm. För första gången är vi ordentligt på väg. Härligt. Och det tillförsikt och optimism, det gillar vi. Och pengar saknas ju egentligen inte heller i världen för det den här typen av satsningar. Nej, alltså det, om man ska göra bara den reflektionen kring liksom att så att säga, finansiera, så handlar det ju, jag menar, det handlar ju om att ha alltid i grunden liksom sunda, liksom långsiktigt liksom hållbara affärer. Mm. Då kan du finansiera, även om de är förnyelsebara, alltså även om de inbegriper ett grönt och decarbonization. Men det är i grunden måste du bygga den där riktigt bra värdekedjan, och det går att göra nu. Mm. Därför går det att investera. Karl-Erik, Håkan, stort tack. Fantastiskt spännande att lyssna till er, tycker jag. Inspirerande. Jag blir glad. Det här kommer jag leva på bra tid. Hoppas ni andra också känner samma sak. Även med samtalet mellan Alf och Charlotte tycker jag är jättespännande och intressant. Det här kommer vi prata mycket om framöver. Karl-Erik, vi vill att du hänger lite oftare i Göteborg. Mm. Du ska känna bara jag blir nedbjuden så. Ja, det finns väl alla anledning framöver. Presskonferens och annat, så är du välkommen. Måste kolla vårt joint venture. Ja, eller hur? Ja, nej, men och då tänkte jag, i och med att du kommer vara här lite oftare framöver, tror jag, så tänkte jag att jag skulle bjuda på Rickard Gustafsson, den nytillträdde koncernchefen för SKF. Han är ju från Stockholm. Och han kände ju att när han kom då till Göteborg så var han tvungen att ha någon Göteborgs-story på lut. Så han har en sån vits. Och det är bra att kunna en sån vits vid någon middag eller sånt där. Så jag tänkte jag bjussar på den nu som avslutning. Och det är att om du kommer in i en sportbutik och ska prova på fotbollsskor, hur vet du att du har fått rätt storlek? Oh, de passar bra. Okay. Den bjuder vi på. Hörrni, en stor applåd. Håkan, Karl-Erik. Ja, tack.